Hej då, Kasper. Du får inte gå ut nu. Good morning, my name is Mattias. Together with my colleague now. Gud, vilken liten. Hej. Men jag då? Hej. Oj, hur gammal? Du kan inte vara så gammal. En liten bebis. Ja, jag luktar katt. Mina katter hade mosat dig. Alltså min ena katt. Så hörni, välkommen till den här vloggen. Alltså jag har inte ens pratat med er för att det har varit sån full rulle. Jag gick liksom upp 04. Det har varit alltså jättemycket. Jag har liksom varit på... men gud, kolla på de här. Iconic tjejer. gud, nu tappar jag bort mig. Nej, men jag har varit och spelat in med Mirabelle. Det gick jättebra. Alltså hon var så gullig. Och det gick så bra. Så att... ja, jag är väldigt nöjd. Jag var ju nervös, men det gick väldigt bra. Så jag, det var jättekul. Sen har jag då åkt till Uppsala nu. Mött upp Celia och Senta som går där och viftar. Slay queen. Slay. Och nu är vi på väg till Ofelia. Och ikväll så är det konsert. Vi ska på The 1975 i Stockholm, så vi är så taggade på det. Så att vi ska käka lite och sen ska vi dra in till Stockholm typ vid 3 någonting. För vi ska äta middag i stan och kanske ta någon drink någonstans. Så att det är lite snabba puckar. Jag måste liksom byta om, fräscha till mig och allt sådär. Men det ska bli så kul med konsert. Jag är skittaggad. De är ju jättebra, The 1975. Jag kommer dö när de spelar The Sound. Dö. Caroline och alla de här bra låtarna. Ja. Men nu så ska jag också in lite snabbt här på ICA. Vi och Felia ska köpa lite banan och Red Bull kommer behövas. Jag som har varit vaken så tidigt. Så Eldorado handlar. Det tar aldrig slut. Det tar aldrig slut. Gud, varför? Jag är ju det bara jättemånad. Det var jättemycket. Jag ska bara rabarber och gin. Det kommer förmodligen att tycka att det kommer att gud vad den var lättdrucken. I remember when, I think the reason we have so many TVs on here is because I remember the TV and I remember like watching the TV with people and my family. And I don't really do that as much anymore. I feel like every piece of media that I consume is like individually catered to me. And I've kind of lost a sense of generational camaraderie because I know the cultural references of Gen X, but I just don't know the cultural references of Gen Z because we didn't watch the same. No. Pretty Caroline. Oh, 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 oh. Stone cold stunner. She was a winner. Started working at the diner. Oh, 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 oh. Serves you some reminder to count your blessings. Cause it's telling fair. Telling fair. Put you down and leave.
Alltså hörni, klockan är 1:30. Konserten slutade 10:30. Det har tagit oss 3 timmar att ta oss hem. Klockan, ja jag sa ju det, klockan 1:30. Alltså vi är så trötta. Vi har varit förbi Max, hämtat med oss mat. Så nu ska vi damma och sova och sen får vi prata om den här dagen imorgon. Ja, men jag har en hoodie. God morgon på er. Klockan är typ innan 11. Nu kommer nog någon i hissen kanske. Vi är nu i alla fall på väg in till stan för att möta upp Celia och Senta på en liten brunch, lunch, någonting sånt. Senta åker hem sen till Växjö. Så att, då ska vi hinna träffas lite och snacka om igår och allting. Men alltså vi kom hem så sent. Alltså när var det vi kom hem? Alltså 1:30. Och så hade vi köpt med oss Max. Så att vi låg, alltså vi somnade ju inte. Eller vad säger man, gick och la oss förrän typ 2:15 eller något sånt där. Men vi fick oss ändå ett antal timmar sömn. Så att jag är faktiskt piggare än vad jag alltså faktiskt trodde att jag skulle vara. Så det är ju väldigt skönt. Gud, hur har jag satt upp mitt hår? Där tar vi ut på en gång. Jag har på mig min nya hoodie. Alltså iconic. Alltså den var riktigt snygg. Det var alltså riktigt kul igår. Men alltså oj vilken bergdalbana den där kvällen var. Alltså det var på riktigt brutalt. Alltså liksom, de började ju inte spela förrän vi hade varit där inne typ i 1,5 timme. Och då var det så här, först man väntade in förbandet. Och sen så väntade man efter förbandet. Så att vi stod ju verkligen på det här golvet i 1,5 timme. Och det började ju liksom kännas då liksom i fötterna, i benen och allting. Och sen så då kom ju de på. Och då var man ju redan död, så att säga. Och sen så skulle vi ju liksom vara på konserten i 2 timmar till. Så att alltså, vi var ju där inne och stod upp i, vad kunde det varit? 3, 3,5 timmar eller någonting sådär brutalt. Så att alltså, vi hade så ont i fötterna och allting sen. Ska vi se om vi kan smita förbi en lastbil här. Nej, alltså vi hade så ont. Och sen då alltså det började bli svajigt. Det var så otroligt varmt där inne också. Och vattnet var ju slut och man kunde inte gå iväg då och hämta vatten, för då tappar man ju sin plats, man tappar bort de andra, så det var bara brösta. Och sen mot slutet så fick jag en panikattack. Typ någon av de sista låtarna, för att då blev det blev bara för mycket. Alltså när man hade, jag liksom gick upp 04, jag haft fullt upp igår, stått upp i så många timmar, inte ätit tillräckligt, inte druckit tillräckligt, så då blir det för mycket. Och då, alltså för jag har haft problem med klaustrofobi, att jag inte klarar av när jag blir pressad liksom runt omkring mig. Och det kickade in rejält. Och sen så var det att det var så hög musik i slutet där med de sista låtarna. Så att alltså hela bröstkorgen, den bara vibrerade ju. Så jag kunde inte få ordentliga andetag, så jag bara... Så då började jag lipa och få panik. Och sen, efter det så skulle vi liksom till hämta ut min jacka. Det var så mycket folk, alltså det var så mycket folk. Det var proppat i hela den liksom, där vid utgångarna. Så det var sjukt. Så skulle vi hämta jacka och allting, ja, alltså det tog tid. Och sen skulle vi liksom till tåget till Uppsala och vi sprang genom centralen. Så det var ett äventyr så att säga. Och så har vi suttit på en kille som var helt själv. Åkt typ såhär 2 timmar och var själv. Så vi bara tog in honom i gruppen och han fick haka på oss. Det var skitkul. Träffade en massa andra tjejer och som vi hängde med. Men det var riktigt kul. Och såklart, 975 var ju skitbra. Nu så ska vi hoppa på bussen här. Jag tror verkligen en halv avokad. Ja, det gjorde jag. Ja, den var nice. Den var trevlig.
Nu ska jag visa de två sakerna jag köpte. Jag köpte torrschampo. Vi fick godis av Celia. Och verkligen, alltså dagar är räddad. Och en sån här. Och parfym i väskan. Och Celia köpte ett rött. Du borde måla naglarna. Jag ska typ göra det. Alltså ja. Clean girl. Och köpte hon också en sån. Var det bara det jag köpte? Jag känner som jag köpte det. Klockan är 17:21 och vi står här och kollar på göra tacos. Och ikväll så är det ju mellofinal. Alltså jag är så taggad på det. Mm. Har du någon specifik du hänger på? Oj. Eller typ, ja, men vem tror du vinner? Men det känns som Max och Martinus vinner. Visst gör det det. Jag tycker att de är bra. Och det känns ändå Eurovision-aktigt. Mm. Men en favorit jag har också som är, vad heter hon? Vad heter hon? Light heter låten. I alla fall. Alltså, hon som var i sista deltagningen. Ja, från Kiruna. Alltså hon sjunger så bra. Och jag tycker ändå den också hade varit bra i Eurovision. Mm. Men det ska bli spännande att se. Jag tycker Gunilla skulle bli mycket. La la la. Vad var det här för något som kom ut och krydd på grejen? Och sen gillar jag Jay Smith också. Jag tror ändå att han kommer komma ganska högt. Du säger det, men gillade inte hans låt? Nej. Alltså jag har spamlyssnat på den i bilen. Nej, men jag vet inte. Men jag alltså vet det inte att det var dåligt. Men alltså om man hörde lyrksen och allting, alltså det var så fint. Det kändes så genuint. Men han är ju släkt med hon Smith & Tell, det var syra. Jaså? Ja. Det har jag ingen aning om. The more you know. Men det är givet att Marcus och Martinus tar här. Det är det. Men vi har ju faktiskt fått cirkeln i sluten. Vi har Gustafsson och sjungt Carina Berg. Vad heter den ens? Sin låt är Carina Berg. Alltså det var så bra. Det är klart de tar det. Åh, de är så nervösa. Oh, Jesus, vad mycket poäng! 92! Alltså, de är ju så överlägsna. Gud! Men alltså, de kommer göra det riktigt bra. Ja. Vilken konung här som hjälper mig dra min väska så jag kan uppdatera er, för att annars är händerna fulla, vet ni. Men nu är det en ny dag, det är söndag. Alltså det känns som att det har varit två lördagar för mig. En rejäl helg. Alltså i och med att jag kom upp där på fredagen och hade, jag vet nästan vaknade 24 timmar där, va? Ja. Men nu är klockan typ 10:30 eller någonting sånt där kanske. 10:20. Och vi har tagit oss in till närmare centrum. För att vi ska på brunch med Ophelias kompisar från skolan. Så det ska bli jättekul, jag har inte träffat dem innan. Så det ser jag fram emot. Så vi ska till ett ställe som heter, vad var det hette? Jorden är blå som en apelsin. Så det är så här brunch från typ olika världsdelar typ. Och de har till och med glutenfria alternativ. Så det ska bli superspännande. Jag är lite nervös. Jag vill träffa nya människor, men det ska bli kul. Thank you.
Jag filmade inte mycket igår. Jag åkte hem igår. Men ni kanske hör på mig anledningen till varför. Jag kände under dagen alltså att jag började bli så dålig. Jag hade så ont i halsen. Kunde, alltså, kunde knappt svälja. Utan att det alltså typ rev i halsen. Och ja, och sen så skulle jag ju åka hemåt till Karlskrona. Och jag, alltså jag mådde så dåligt. Jag mådde så dåligt. Ja, när jag kom hem 7. Och då åkte jag Carl direkt till stallet för att jag skulle fixa med Memphis. Och sen åkte vi och köpte mat åt och sen gick vi och la oss. Och ja, nu vaknar jag sjuk som 17. Alltså jag mår så dåligt, jag mår så dåligt. Och så här på Snap, jag har verkligen gått och sagt typ så här, alltså kan jag bara bli riktigt sjuk så att jag slipper vara småförkyld, heter det, för jag är verkligen småförkyld hela tiden. Ja, och nu kom det. Nu kom det. Vem smittade mig på konsern? Vem? Vem är du? Alltså jag ångrar det här nu, för jag mår så dåligt. Jag mår så dåligt. Alltså jag vill bara hoppa in i duschen och bara klänsa hela min själ. Det är så jag känner. Och jag hade ingen nässpray i natt. Alltså jag kunde inte andas. Jag ska avsluta den här videon. Jag har haft alltså verkligen en underbar helg. Jag har försökt att vlogga så mycket igår. Jag vet inte alls hur den här vloggen har blivit. Det var alltså så fullspäckat. När jag åkte upp så åkte jag direkt till Stockholm. Filmade med Mirabelle. Sen så åkte jag direkt till Uppsala. Hade typ 2 timmar där innan vi skulle tillbaka till Stockholm för konserten. Så att det var en riktig fullspäckad helg. Men alltså jag har haft det så roligt. Och ja, verkligen. Alltså det här är ett nytt core memory. Alltså konserten var så bra. Och jag köpte ju den här hoodien. Alltså den är så snygg. Verkligen såhär, det är nice merch som är liksom, det är merch men det är lite diskret. Gud, alltså det är verkligen fullt med kattpäls på den här nu. Ja, men jag har haft som sagt en underbar helg och jag hoppas verkligen att ni har tyckt det var kul att hänga med på den här vloggen. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!